Hej allesammans och välkomna till ytterligare en adventskalenderöppning. Idag ska vi öppna inget mindre än Space NK:s adventskalender. Och det här har varit den riktiga vinnaren i massor utav år. Det här brukar vara en helt fantastisk adventskalender. Den brukar alltid sälja slut, men precis i inspelande stund, och det är några timmar sedan ni får den här videon, så finns den faktiskt fortfarande i lager. Och det här är en väldigt, väldigt dyr kalender. Kanske inte en kalender som jag hade rekommenderat att köpa utan att ha någon information om vad som är i, för det är väldigt mycket pengar. Med det sagt, den är så himla fin i år. Och jag måste säga det att Space NK gör liksom fenomenala adventskalendrar. Space NK är, för er som inte vet det, ett brittiskt lyxhus kan man säga. Nej, det är det inte. Det är ett brittiskt, tänk typ Storbritanniens Sephora eller Storbritanniens ja, vi säger så. De har inte så få det där. De säljer ganska lyxig hudvård och smink. Också mer budgetvänligt, men framförallt så tycker jag att deras fokus är mycket på lite dyrare märken. Så låt oss hoppa in i Space NK. Jag länkar den här nedanför. Finns den kvar i lager så finns den kvar i lager. Om ni vill köpa den, vänta inte för länge. Det är mitt bästa tips. Men jag lämnar en reklamlänk här nedanför. Precis som vanligt. Som ni hör så är jag förkyld, vi har varit i Köpenhamn i helgen och varit ledig, för er som hänger med mig på Instagram vet att jag har sett det säkerligen. Och jag är lite förkyld, så ni får be om ursäkt för mitt snörvlande. Men jag kan inte öppna adventskalendern när det på riktigt ligger typ 12 stycken här hemma och väntar. Så hoppa in i lucka nummer 1 i Space NK:s adventskalender. Den är tung. Åh nej. Okej, alltså jag har pratat om det senast på min Instagram i typ går. Det här är en av mina mest omköpta, älskade produkter genom tiderna i alla kategorier. Det här är alltså Paula's Choice 2% BHA Liquid. Det är ett, kan man kalla det ansiktsvatten kanske? Det är i alla fall ett salicylic acid konsistens som ett ansiktsvatten som man klappar in i huden för att exfoliera. Det är som svart magi, tar bort alla typer av orenheter, tilltäppta porer, textur. Alltså den här är life. Och vi har fått en fucking full storlek i första luckan. Alltså den är så bra, alltså det är en fantastisk produkt. Var lite försiktig i början, slappa inte på den för ofta, börja någon kväll i veckan och öka successivt tills ni känner er nöjda med resultatet. Jag kan använda den max 3 gånger i veckan och jag använder den inte ens riktigt så ofta, lite beroende på hur resten av rutinen ser ut. Men gud vad roligt att jag har fått en fullstorlek Paula's Choice i första luckan. Så jävla sick hörni. Sickly sickly sick. Jag älskar för övrigt Space NK. Den här kom på en dag. Jag köpte expressfrakt, sure. Men alltså den kom på en dag och man betalar tull, eller vad ska man säga, man betalar liksom inget extra efter att ni har handlat på hemsidan. Så det är inga extra avgifter eller dolda grejer så. Jag har beställt massor utav smink och skönhet på Space NK som inte är kalendrar liksom. Det här är 2 och det här är också något stort. Ah, the hand cream. The hand cream is a daily multivitamin och peptide moisturizer for your hands ifrån märket Necessaire. Ja, du herregud. Väldigt franskt ska jag säga. Åh, tough fancy. Super fancy, jättefin liten flaska. Jag behöver inte dofta för det står att det ska vara fragrance free. Det står liksom vilket exakt vad som är i det är niacinamid, vitamin C, vitamin E, omega 6, omega 9, peptider, heptapeptid 4, fragrance free, vilket pH-värde. Very nerdy, I like it a lot. Full size hand cream var lucka nummer 2 alltså. Lucka nummer 3. Jag ser dig inte, den är liten. Ja, den är liten. Kom igen, kompis. Åh nej, det här kommer bli en sån här riktig kalender. Alltså mina naglar, jag har gnällt över det någon vecka här nu. De är kaos och de håller på att ramla av när som helst. Snälla, kan min nageltjej komma tillbaka från semestern snart? Jag måste gå till någon annan ett sätt emellan tror jag. För att de är kaos. Ploppar de av den här videon, då gör de det alltså. Då får ni skratta åt det sen. Oh, we have a Charlotte Tilbury. Och vi har fått en full storlek pillow talk. Alltså om ni inte vet det,
Charlotte Tilbury, ett av mina favoritsminkmärken, otroligt populära, älskar deras grejer. De har en fantastisk line av makeup. Och de har ett läppstift som är typ deras bästsäljare, och den heter Pillow Talk, och kolla vilken färg. Oj, oj, oj. Mm, den här är så fucking fin. Sen kan jag tycka då, men det tror jag kanske bara att jag tycker för att jag öppnar så mycket adventskalendrar. Men måste det alltid vara Pillow Talk i alla kalendrar när det är Charlotte Tilbury? Men alltså, de flesta öppnar ju inte 120 adventskalendrar på ett år. Det här är i alla fall deras Matte Revolution, så det är alltså deras matta formula. Väldigt, väldigt icke-uttorkande. Jag skulle inte säga att det är återfuktande, för det är fortfarande matt, men det är inte uttorkande alls. Inte ens på mig som har hela torra läppar. Jättekul, tre fullstorlekar i tre luckor. Det här börjar ju väldigt bra. Här har vi en till liten lucka, nummer 4. Ni får ursäkta om mitt lite lägre energi. För det första, jag är trött från helgen. Men ja, jag orkar inte stoppa i de här jävla lådorna längre. Whatever. CC Me Serum, ett fullstorlek serum. Vi ska gå in CC massa från Summer Friday. Eller Summer, jo, Summer Fridays. Åh, gud, vilken snygg förpackning. Jag älskar ju inte vitamin C, men jag vet att det är en av folks absoluta favorittyp av produkt. Vi brukar alltid få, speciellt i de brittiska kalendrarna, masker ifrån det här märket. Men jag har inte testat något serum någon gång. Fy fan vad roligt, den är också i fullstorlek. Gud, de börjar nästan lite för strongt. Det kan ju inte fortsätta så här bra genom hela, eller? Då är vi ju fan körda, då är det ju ingen idé att köpa någon annan kalender. Sjukt strong. Nästa har vi, då har vi första minusen då. Det är från La Mer. Och det är deras, det är deras moisturizing cream. La Mer är ju, alltså en kräm. La Mer kostar flera tusen kronor. Det är 7 ml, ändå en bra storlek, eller? Alltså för att vara La Mer, fattar ni vad dyr den här är? Sjukt dyr. Jag har ingen egentligen uppfattning om La Mer som ett märke. Alltså det är så löjligt dyrt att jag känner typ inte ens att det är värt att recensera det. Jag menar, ingen vanlig dödlig har råd med sån hudvård liksom. Man bara shit, då kanske du ska tänka om lite i världen. Lucka nummer 7, 6 menar jag. Vi har två saker i den här, en liten och en. Jag gillar det, det gör Space NK nice. För det första så är den fullstorleken från Caudalie. Deras mask instant, eller instant detox mask. Den ska tightens pore, remove excess oil, purifying clay, coffee och grape. Älskar Caudalie, men jag har inte testat just den här. Sen har vi också fått ifrån Drunk Elephant, deras Wonder Wild Miracle Butter Rescue Oil. Så det är som en ett balm, en olja. Det känns som en typ, ja precis, dab in any place that needs extra love. Så typ som en multiprodukt. Kul med en liten, liksom, en liten bebis extra liksom. We don't mind that at all. Var det nummer 6 eller 7? Nej, 7 är här. Ska se här. Ni får ju fan ursäkta mig för snorandet alltså. Holy shit. Okej, den här kalendern hörni, my okej. Det här är Olaplex nummer 3. Det är alltså Olaplex mest kända produkt och mest sålda produkt skulle jag gissa. Den som är alltså som en reparerande hårmask, och vi har fått en full storlek. Jag har en full recension på Olaplex där jag testade Olaplex exklusivt. Och då menar jag helt exklusivt i 6 månader för att se hur det funkar på mitt hår. Älskar Olaplex, tycker de är jättebra grejer. Nu när vi var i Köpenhamn faktiskt så köpte jag Olaplex nya serum. Jag har inte bara testat den, jag har faktiskt inte plockat upp det ens ur min resväska. Men väldigt nice, älskar Olaplex. Gud vad roligt, alltså det är så bra storlekar den här. Då förstår jag varför den är så dyr hörni, jag gör verkligen det. I lucka nummer 8 vi har fått Hourglass. Vi har fått Hourglass Translucent Setting Powder. Det här är ett jätte trevligt puder. Sa jag, det är ganska dyrt, men alltså den här kommer ju räcka, det här är alltså 2 gram. Det kommer räcka er väldigt länge, använder den här dagligen så kanske 2 månader, kanske mer. Alltså den här är så satans bra, alltså så satans bra. Skittrevlig verkligen. Jag pratar inte jättemycket om Hourglass tycker jag, men det är verkligen också ett otroligt stabilt märke och väldigt väldigt lyxigt. I love it, den här setting powder är guld. 9, oj oj, det är det här jag menar med att jag egentligen borde sätta tillbaka dem. But I don't care.
i lucka nummer 9. Varför låg inte BB? Varför låg de här inte ihop? Det här är i alla fall ifrån Drunk Elephant och vi har fått en, hur stor är du? Hur stor är du? Vänta nu här. Det står fan inte. 15 ml för fan, du är blind Marietta. Av deras peptide cream. Jag har fullstorleken på den här. Det är en skittrevlig dagkräm. Typ en gel, en ganska rik gelkräm, men den är inte flötig på något vis. Supertrevlig, speciellt under makeup. Superkul märke. Tycker jättemycket om Drunk Elephant. Så riktigt nice. 10 eller? Vi kör. Den är också tung alltså. Den är inlindad. Det är två saker här igen. Älskar det två. Okej. Ifrån Dr. Barbara Sturm, som är ett sånt riktigt så här kändislöjligt dyrt märke. Det är någon superfin fancy pants läkare som heter Barbara Sturm som har startat ett hudvårdsmärke. Och det här är deras hyaluronic acid serum. Fantastiskt faktiskt. Jag måste säga det. Sjukt bra. Men nobody needs to pay that. Alltså för ett hyaluronic acid serum så behöver ingen betala det. Med det sagt så är jag övertygad om att ni kommer älska det. Sedan är det från Biosense, deras squalane, vitamin C och rose oil i 12 ml. Älskar när oljorna inte är för stora. För att du använder så lite. Så att du, alltså kolla vad fin. Oj. Man använder så lite olja för att man ska kunna, för att det ska kunna sjunka in i huden och göra det det ska. Det behövs liksom mini. Och då älskar jag när de inte är för stora så att de inte tar för mycket plats. Gud vad roligt med två stycken riktigt roliga saker i en lucka. Som sagt, Dr. Barbara Sturm, svinbra, men alldeles för dyr. I do not. Jag vill öppna 12, men åh nej. Ha! Jag har ett par lite luddiga byxor och pinsetten fastnade i dem. Lucka nummer 11. Ooh! Damn! Det här är från Ultraviolett, som är ett jättehypat solskyddsmärke just nu. Det här är deras Supreme Screen Hydrating Facial Sunscreen SPF 50. Jag har testat deras tinted solskydd, men inte den här. Åh, den är så fin! Alltså, i Sverige så säljs det på Sephora. Som sagt, alla märken ifrån Space NK kan ni köpa även till Sverige. De har till exempel Rare Beauty. Ooh, undrar om jag kommer få något Rare Beauty. Det skickas inte hit för att det är exklusivt på Sephora i Sverige. Jag är också osäker på Paula's Choice. Det har varit lite från och till. Ibland har det sålts hit och jag har köpt. När de har haft upp kampanj och så. Ibland går det inte. Men generellt så funkar allting att köpa på Space NK. Det är de enda två märkena jag någonsin har stött på några problem. Men ultraviolett alltså. Oh, vad roligt. Alltså det är så mycket fullstorlek i den här kalendern. Om det fortsätter så här och det är en bra bit in på den här alltså, då kommer det här bli den bästa kalendern för mig personligen i år. Och det gör mig så jävla glad. Oj vad glad är jag. Den här är jättetung. Det här är en dusch eller handtvål eller något, för den är så tung. Ja, det är det. Och nej, pinsetten får oss Anders också. Det här är ifrån Space NK's egna märke. Oj. Space NK. Åh, herregud. Oj. Det här är deras uplifting body wash med mandarin, kokos och sandalwood. Åh, jävlar. Vad gott den luktade. This girl is going to keep that. Har ingen aning, jag har aldrig testat något från Space NK:s egna märke innan, men my god. Här är något litet igen. Ah, Rare Beauty. Det var ju det jag undrar ju. Det här är, vilken liten bebis. 3 ml, alltså jag gillar ju små mascara, jag vet det. Men det här är i alla fall deras Perfect Strokes Universal Volumizing Mascara. Rare Beauty är med några kalendrar. Det är alltid bara typ mascara. Det här är lilla bebis mascaran vi fick med. I think that's boring. Kan vi inte få de små liquid blusharna? De vill jag ha allihopa. Kul ändå med Rare Beauty. Alltså just att de är med i själva kalendern. Lucka nummer 14. Vi har alltså så många kvar. Det är 25 luckor också för det är en brittisk kalender. Där har vi, nu kommer min syster bli så glad. Jag sa det till min syster varje gång den här kommer ihop. Jag har sagt i 2 års tid, eller 2 liksom tidigare säsonger, att alla såna här sparar jag till henne, för det här är det bästa hon vet. Det här är från märket Fresh och det är Soy Face Cleanser. Och min syster är kombination torr och oljig samtidigt. Och hon älskar den här. Alltså hon
älskar den här. Och jag tycker också att den är jättetrevlig. Jag tycker inte att den är ett dugg uttorkande, men den rengör väldigt gött och hon älskar den. Hon kommer bli så glad. Ska definitivt direkt lägga i Maria Gräshögen. Men fantastisk rengöring. Gud vad roligt. Oh, gonna be so happy. 15 då. Oh, jag tar ut den här så jag kan röra lite mer. Oj, oj, oj. Vad glad för att det kommer bli när han får hjälpa mig att städa upp där efter att jag öppnar. Det är två stycken i den här med. Det är ifrån JVN. Det är ju då en sån här kändisfrisör eller influencer. Vad heter det? Frisör. Och det säljs på Space NK. Jag vet att de hade en jättestor kampanj när vi var i London i våras. Men det här är Air Dry Cream. Så att som, alltså det är en typ som ett liv inne balsam. 20 ml, inte jättestort, men vi får ju två stycken saker i den här luckan. Ändå inte jätteliten heller. Jag har inte testat något från märket. Jag stod och höll i dem när vi var i England, men jag bara, ah, där så jag ska börja. Sedan har vi också fått Living Proofs Perfect Hair Day Shampoo. Fantastiskt, älskar Living Proof, det här är jättebra. Jag behöver själv någonting lite fetare. Men alltså det här är ett jättetrevligt shampoo. Hoppas vi får balsamet, det lär vi inte få. Då hade vi säkert fått dem i samma lucka, men really, really nice either way. 16 då. Gud vad mycket grejer vi fick den här. Oh, another full size. Och vi har fått The Ordinary Niacinamid 10% och Zink 1%. Och det här måste ju vara en av The Ordinarys bästsäljare, eller? Niacinamidet ifrån The Ordinary är otroligt omtalat som en av marknadens bästa niacinamider. Jag gillar niacinamid numera. Det funkar för mig nu när jag vet hur jag ska använda det mer. För er som inte vet, niacinamid är en ingrediens som hjälper till att hålla huden elastisk. Så att till exempel porer upplevs som mindre för att huden är mer följsam. Stärker hudbarriären, stärker huden på väldigt många olika sätt. Och zink är väldigt lugnande och hjälper till mot akneutbrott och sådär. Jag tror det poppar en grej. Just den här gillar inte min hud. Jag tror att den är lite för niacinamidig. Förstår ni vad jag menar? Min hud tycker i regel om produkter som har niacinamid i sig, men som inte är en niacinamid grej. Förstår ni vad jag menar? Där fokuset är niacinamid. Om ni förstår. Men det är en otroligt bra och otroligt viktig hudvårds ingrediens. Att stärka sin hud är typ det viktigaste ni kan göra. Och det är inte en syra som sliter på huden, utan den bygger bara upp huden. Så är det med det. 17. En liten. Åh. Jag har fått baby sisley. Åh. Åh. De här är jättehärliga. Jag fick två tester i någonting annat. Inte nu vid kalendrarna. Typ en box. Eller undrar om det var typ när Hudoteket hade kanske sån här. GVP typ, gå på köpet liksom. Men det här är i alla fall från Sisley som är ett jättedyrt märke från Frankrike. Och det är då Black Rose Cream Mask och Black Rose Skin Infusion Cream. En mask och en kräm, svinhärliga. De här var faktiskt ganska stora. 10 miller då Sisley. Det var fan generöst, de brukar vara på typ 2. Känns det som, jättekul, superhärliga. Jag skulle aldrig betala full pris. Like never ever. 18, alltså vi har så mycket grejer här. Vad har vi här då? Åh, det här är från Laura Mercier. Och det är deras Caviar Stick Eye Color i Au Natural. Jag är inte så Au Natural. Ja, idag är jag ganska naturell. Åh, vilken fin färg då. Oj, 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 oj. Det här är alltså, det här måste ju också vara en av Laura Merciers bästsäljare. Jag har aldrig jobbat någonstans där vi har Laura Mercier, men det här måste ju vara en sån här riktig bästsäljare. Det är alltså en otroligt lång hållbarhet krämskugga. Du tar pennan, du målar, du klappar ut lite med fingret eller en borste. Och du har en perfekt mjuk ögonskugga som sitter hela dagen. Utan att krisa sig eller lägga sig någonstans. Shit, trevlig. Jag har några. Eller de är nog, ärligt talat, borde jag nog slänga dem för de är nog gamla. Jag har några skimmersticks ifrån Laura Mercier. Och jag har också mitt makeup artist kit. Perfekt till bröllop och sånt, för de sitter så himla fint hela dagen. Kött samma, ni behöver inte höra allt det här. Vi är redan uppe i 20 minuter hörni. Fuck, fuck. Oh my god. Oh my love. Vi har fått ifrån Sol de Janeiro i en ganska stor storlek. Deras Brazilian Bam Bam Cream. Och det gör mig så glad. Det här är alltså en utav, enligt mig, en utav världens bästa krämer. Alltså de här är
så bra. Och de luktar så gott. Vi brukar få en mini, mini, mini. Vilket är okej så. Men det här är i alla fall en ganska stor. Hur stor är du, min vän? That's what she said. Det är 75 mil ändå. Det är fan stort. Älskar. Absolut julen. Ni har hört mig prata om. Oj, oj. Hej dollar, om jag ser. Ni har hört mig prata om Bambam Creamen förut. Ni kommer höra mig prata om Bambam Creamen i fortsättningen. Super sorry. Not sorry. Lucka nummer 20. Nej. Är det allt? Nej. Nej. Jag tänkte att det var så jävla lurig. Jag bara, oh my goodness. I lucka nummer 20 så har vi fått två stycken saker. Återigen två stycken saker som jag har hemma. Använder hemma. Älskar den här kalendern. Det är så mycket av mina personliga favoriter den här. Först så är det ifrån en av mina favoritmärken, Sunny Riley. Det är deras CEO cream. Det är alltså deras vitamin C-kräm. Dock jag har inget problem med vitamin C i den här taget. Sunny Riley är ju ett av de märkena då. Som jag pratade om tidigare, att jag älskar inte alla typer av vitamin C. Vitamin C som är i Sunny Rileys produkter är tillsammans med Medicate, Tetra, C, bla bla bla, vad det nu heter, marknadens bästa vitamin C. Jag tänker ta gift på det. Och den här krämen är ljuvlig. Inte svinstor, 15 gram ändå. Ändå inte skitliten. Sen har vi fått alfabeta padsen ifrån Dr. Dennis Gross. Har också pratat om det, jag vet inte hur många gånger. De ser alltså ut så här, det är några stycken här i. Nu vaknade min hund till liv. Woof woof. Han är med sin husse där ute. Men det är alltså som ett exfolieringssystem. Så först så tar man en treatment, alltså det är som en liten pad här i. Sveper över ansiktet, håller borta från läppar och ögon. Och sen så låter man den vänta, jag vet inte exakt vad tiden är nu bara för det. Men 2 minuter kanske eller något sånt där. Och sen så tar man nästa pad, Och det är alltså ett exfolieringssystem utan dess like. Kolla recensioner på de här pads från Dr. Dennis Gross. De är ljuvliga. Om ni har lite känsligare hud, köp de som är ljusblå. De är lite mer sensitive skin. Lovely. Nu ska vi se här, 21 är vi på då. Vi har fan lite kvar, alltså shit vilken jävla kalender. I den här så har vi fått ett lip balm i fullstorlek ifrån Malin plus Guetz. Jag undrar alltid hur man säger det här. Det är i alla fall en fullstorlek läppbalsam. Är det verkligen en adventskalender om det inte är ett läppbalsam i? Det är fan tveksamt. Fantastiskt kul, inte testat den så kan jag inte säga något om den. 22, den är stor. Det låter som att det är någonting stort här. Vad är det? Åh. Ifrån Medicate. Som jag precis pratade om i vitamin C-serum. Alltså Medicates. Vi har fått Medicates retinol. Och jag kan inte ens. Jag kan inte ens beskriva med ord och glad jag är för vår skull. För det första fullstorlek, jag vet inte exakt vad den här kostar. Någonstans mellan 900 och 1300. Jag vet faktiskt inte riktigt. Det här är alltså ett ganska starkt vitamin A. Alltså ett retinol. Och retinol är den enda, om inte det har ändrats typ sista veckan. Nej, men jag har inte googlat på länge liksom. Retinol är det enda som är ordentligt studerat på. Med ordentliga vetenskapliga Chopeli, att det ska, det kan dra tillbaka klockan i din hud. Använder du retinol på rätt sätt så kan du få fantastiska anti-aging resultat. Och Medicate gör någon utav marknadens bästa serumprodukter. Och det är inte, ta inte mitt ord på det. Min favorit retinol är från Dermazutic. Den har funkat jättebra för mig, så därför har jag inte bytt så mycket. Retinol är inte en typ av produkt som jag rekommenderar att man byter ut emellanåt. Utan har du hittat något som funkar, you do you. Men alltså recensionerna på Medicate serumet är crazy. 23, hörni. Näst, tredje sista. Där har vi fått ifrån Rose Ink. Deras Blush Divine Radiant Lip och Cheek Color. En full storlek också. Nej, fy fan vad fin. Kolla utsidan. Och kolla insidan nu. Oj, oj, oj. Oj, oj, oj. Det här är min dröm. Det hade passat så bra till den här looken idag. My goodness. Det är i färgen Heliotrope. Fy fan vad fin. Okej, lite smink i alla fall har vi fått. Den här mascaran och så. Spesenko har massor utav smink om ni vill handla, men är det här ett ljus nu då? Det brukar vara ett ljus i Spesenkos. Jajamän, är det Joe? Är det Joe Loves, så blir jag jätteglad. Det är det! Woo! Ja, förlåt. Det här är alltså, det lärde jag mig. Det kanske var förra året eller året innan. Åh, jävlar vad gott det luktar.
Märket heter Joe Loves, den heter Snowflakes. Och den luktar magnifikt. Nu är jag lite täppt i näsan, så det är inte säkert att den är riktigt true to color, tänkte säga, men true to scent. Men ni lärde mig att det här är alltså skaparen utav Joe Malone, eller? Som äger det här märket. Och det visste inte jag. Helt jävla ljuvligt ljus. Gud vad roligt. Snurvel. Nu ska vi se då. Det som är julafton för dem då, across the pond. Ska vi se här vad de säger i UFO. Vad tror ni? Okej. Mother. Nej. Alltså nu får ni lägga av. Nu får Spesenko lägga av. Vi har fått två stycken saker. För det första har vi fått fucking Tatcha. Vi har fått Tatcha the Dewy Skin Cream. Tatcha finns alltså på Spesenko nu eller? Oh my fucking lord. Har ni sett Tatcha någon gång? Det är en utav, det måste vara en utav de mest virala. Alltså kolla bara. Det här liksom, åh! Jag måste kolla om de har, Tatcha nu alltså. Det här är liksom ett, alltså det här går viralt efter viralt på alla plattformar i alla år. Deras Dewy Skin Mist eller vad fan den heter är ju liksom, ja för fan, svindyrt, svinlyxigt, japanskt om jag inte missminner mig eller. Stå inte på den här lilla burken, kanske stå på den här. Japanskt om jag inte missminner mig i alla fall, otroligt populärt, fy fan vad roligt. Och de avslutar med en riktigt dyr grip, alltså Augustinus Bader är ju på alla släppar. Det är en väldigt intressant idé, om ni läser på lite om märket så är det väldigt så här, typ att man inte ska ha så många produkter, att två produkter kan täppa hela ditt behov och sånt. Och det är otroligt lyxigt, vi har fått deras face oil på 10 mil. Den har vi fått i någon annan kalender också tidigare i år. Och fy fan, okej. Om ni har varit tveksamma på Spesenkos svenska kalender, no need to be tveksamma anymore. För att den här var fucking guld. Alltså jag älskar den. Så mycket favoriter, så rolig mix. Personlig favorit hittills. Och det säger jag med att jag, det här är den första kalendern jag öppnar idag. Vilket, men det kanske inte är det första jag lägger ut idag. Men det är fan den bästa hittills. Jag tror det. Åh fy fan vad kul. Svinbra kalender. Jag är skitnöjd. Lämna alla era åsikter här nedanför. Frågan är. Ja fan alltså. Det är så jävla bra. Jag har ingenting mer att säga. Sjukt bra kalender Spesenko. Och det gör mig så glad. Ha en fantastisk dag. Glöm inte bort att prenumerera om du inte redan gör det. Så syns vi igen i min nästa video. Hejdå.